Han har vunnit val. Jaha, mina damer och herrar. Boris Jeltsin, hjärtligt välkomna till den här presskonferensen på Utrikespolitiska institutet som har arrangerats av bokförlaget Forum och Utrikespolitiska institutet med anledning av Boris Jeltsins bok som idag kommer ut på svenska och över större delen av den östliga och västliga världen, Bekännelse. Vi kommer att göra så att vi kommer att börja nästan omedelbart med presskonferensen, men innan dess ber jag att få överlämna ordet till Forums förlagschef Bertil Kjell. Ja, och jag vill alltså passa på att hälsa alla hjärtligt välkomna till denna pressmottagning och uttrycka min stora tillfredsställelse över att vi får vistas i Utrikespolitiska institutets lokaler och vara deras gäster här ikväll. Det är en stor glädje för oss på Bokförlaget Forum att vi har fått hit Boris Nikolajevitj Jeltsin alldeles i början av hans turné ut i Europa med anledning av utgivningen av denna bok, Bekännelse. Och tanken är den att efter det att han känner sig några år till så är det öppet för alla en var att ställa frågor. Boris Nikolajevitj har sagt att det är bättre att vi börjar med era frågor, annars så kan han hålla på och prata i 30-40 minuter utan någon frågor. Välkomna till en intressant diskussion. Innan jag kom hit, när jag åkte bil, så hörde jag på BBC:s engelskspråkiga program. Där visade sig då att vår gäst här ikväll har vunnit en förkrossande politisk seger i Sverdlovsk-området i republiken Ryssland. Och med dessa ord så lämnar jag fältet fritt för frågor. Vill ni vara vänliga att efter ert namn också säga vilket medium eller vilken organisation? Golvet är fritt. Varsågod. Åke Wiklund, Dagens Eko. Hur vill han tolka resultaten av gårdagens val i Sovjetunionen? Ну, я прежде всего хотел бы приветствовать вас и выразить благодарность издательству «Форум» за элегантную работу, сделанную в столь короткий срок. Jag skulle först och främst vilja passa på att hälsa alla välkomna och tacka förlaget Forum för det mycket eleganta arbete som man har gjort med min bok på mycket kort tid. Благодарю Институт международной политики за организацию этой встречи, вас за то, что вы пришли на нее. Jag vill tacka Utrikespolitiska institutet för att man har arrangerat det här mötet och jag vill tacka er för att ni har kommit. К сожалению, время действительно неожиданно сложилось так коротко и мало отведено для пребывания здесь в Швеции. Tyvärr har det blivit så på grund av vissa förändringar i programmet att tiden för min vistelse i Sverige blir mycket kort. Все опять виноват Горбачев. Och det är Gorbatjovs fel igen. Взял и надумал провести съезд внеочередной 12-13 марта по выборам президента. Han hittade på att man skulle ha en session med högsta Sovjet, en icke-ordinär session den 12-13 mars med anledning av det nya sättet att välja president i Sovjetunionen. А поездка была рассчитана по 18 марта, поэтому все пришлось крутить. Och min resa var planerad att vara fram till den 18 mars, men vi har fått lägga om programmet helt och hållet med anledning av denna ändring i sessionen. Оценка выборов. Ну, я сейчас затрудняюсь, конечно, дать полную оценку, поскольку не располагаю полной информацией. En bedömning av valet då. Jag har naturligtvis vissa svårigheter att göra en analys och en bedömning eftersom jag inte har någon fullständig information ännu. Несколько предварительных, я бы назвал их, выводов. Men jag kan göra några som jag skulle vilja kalla för preliminära slutsatser av valutgången. Первое. Избирателей пришло меньше, чем обычно
на избирательном участке. För det första så är valdeltagandet något lägre än normalt. Это говорит о определенной апатии, которая возникла у людей, и падение веры в перестройку. Och det vittnar om en viss apati hos de sovjetiska väljarna och en nedgång i tilltron till perestrojka-processen. А также, я думаю, негативная оценка работе, особенно второго съезда народных депутатов и сессии Верховного Совета СССР. Och sammanhänger säkerligen också detta faktum med en negativ bedömning som befolkningen har gjort utav framförallt den andra folkkongressens session och de senaste sessionerna av Högsta Sovjet. Прямо скажем, второй съезд народных депутатов вызвал большое уныние у людей. Man kan väl säga att överhuvudtaget så har den andra folkkongressen framkallat ett stort missmod bland befolkningen. Возможность этого органа решать радикальные, серьезные проблемы страны. När det gäller att finna radikala lösningar på de stora problem som landet står inför. Второй вывод. Slutsats nummer 2. Очень много пошло на второй тур, то есть не набрало минимального числа голосов. I många valkretsar blir det frågan om att hålla en andra valomgång, det vill säga att de kandidater som har vunnit har inte fått ett minimalt antal röster. Здесь две причины. Первая, что по округам было все-таки очень много кандидатов. 10, 15, 20, 30, 40. Första skälet är naturligtvis att i många valkretsar så har ett mycket stort antal kandidater ställt upp. Det har varit frågan om 10, 15, 20, 30 och upp till 40 kandidater i vissa valkretsar på en plats. И зачастую неподготовленные кандидаты просто зачеркивали всех. Och ofta så har det varit frågan om att väljare som inte har varit speciellt insatta i valsystemet har helt enkelt strukit alla kandidater. Даже, скажем, вот по итогам выборов в Свердловске, где я баллотировался, в числе 12 кандидатов. Och vad det gäller valet i Sverdlovsk-valkretsen så är jag alltså ställd upp som en av 12 kandidater. 85% проголосовало за меня. 85% av rösterna fick jag. 7% против. 7% av väljarna, av de avgivna rösterna var riktade mot min kandidatur. И остальные бюллетени признаны недействительными. Övriga valsedlar har förklarats ogiltiga. Вторая причина, что все-таки там, где встречались работники аппарата, то старались вообще зачеркивать всех, чтобы не проходилось бюллетень. Och för det andra, ett annat skäl är att det så att säga apparatens företrädare har kommit samman, har man försökt att stryka alla så att säga för att ingen av de kandidaterna ska gå igenom valet. Третий вывод. Slutsats nummer 3. Работники аппарата, как правило, пошли не в городах, а в сельских населенных пунктах и в основном без альтернативных кандидатур. Jag kan säga vad det gäller apparatens företrädare och kandidater så har de oftast inte förekommit på listor i städer och tätorter utan ute på landsbygden och ofta har man inte haft några alternativa kandidater till de kandidaterna. И там их просто повычеркивали. Och där har man då i många fall helt enkelt strukit de här enda kandidaterna. И последнее, все-таки пока и предположительно, но можно сделать вывод, что демократические силы не проиграли. Я вот так аккуратно выразился. En sista slutsats som ännu bara är preliminär så skulle jag vilja säga att de demokratiska krafterna har inte förlorat på det här valet. Så skulle jag vilja exakt uttrycka det. Varsågod. Valpress Stockholm. Сколько голосов получил Воротников? Знаете, пример? Не знаете. Знаю, что он прошел. Hur många röster fick Воротников? Воротников. Я знаю, что он прошел, но не знаю по количеству голосов. Jag vet inte om vilka röster han fick, men jag vet att han så att säga har klarat valet. Jag har en fråga. Thomas Larsson heter jag, politikare.
Jag tänkte bara höra... Förlåt, jag hörde inte tidningen. Nej, det är ingenting. Jag är frilans. Ja. Jag tänkte fråga Jeltsin, när han var i USA så gick alla hans pengar återkopplat till AIDS och likadant den här boken som de har. Då frågar jag, ligger det extra varmt om hjärtat det här med AIDS i Sovjetunionen? Такой вопрос. Я понял о том, что когда вы гастролировали в Соединенных Штатах, те деньги, которые вы получали во время поездки, значит, вы обратили в целях борьбы со СПИДом в Советском Союзе, и тоже самое, я понимаю, сказал, так что это для вас очень важный вопрос. Да. Ну, это все-таки, я думаю, что для всего человечества это очень важно, поскольку борьба еще со СПИДом неэффективна. И когда начинают от СПИДа умирать дети, то здесь равнодушным оставаться никак нельзя. Поэтому эти деньги направляются, ну, первое, на закупку шприцов, на закупку оборудования медицинского, специально для лабораторных научных исследований, для выработки вируса, так сказать, антиспида и так далее. С одной поправкой в вашем вопросе: я не гастролировал в Америке, я ездил в Америку встречаться по приглашению многих политических деятелей, встречался в том числе с Бушем, с вице-президентом, senatorами, конгрессменами и так далее. Jag kan säga att frågan om AIDS och kampen mot AIDS är väl en fråga som borde ligga hela mänskligheten varmt om hjärtat. Och framförallt nu när vi ser hur barn börjar dö av AIDS så tror jag att det är en fråga som ingen kan förbli likgiltig inför. Och därför är det så att... Или перевод, может быть перевод, тогда я извиняюсь. Я отреагировал на перевод. Och därför vill jag säga att de pengar som vi får in ifrån, som jag fick in både från besöket i USA och även från den här boken, går alltså till framförallt för inköp av engångssprutor, de går till inköp av medicinsk utrustning, utrustning och de går för att stödja vetenskaplig verksamhet och forskning på AIDS-området för att få fram virus mot AIDS. Varsågod. Tack för varje Aftonbladet. Jag skulle vilja veta varför du ger ut den här boken just nu, och om du räknar med något obehag. Такой вопрос, почему именно сейчас вы издаете эту книгу? По-моему, торопитесь с изданием этой книги. И вы ожидаете, что могут быть какие-либо осложнения для вас по поводу выхода этой книги? Господин Нюрнберг, где он? Я прошу на передний план, потому что мы сейчас с вами будем объясняться. Jag vill att herr Nyberg kommer fram här, för nu får vi försöka förklara oss. Вот он пускай, я с ним заключил контракт, а он уже с 15 странами. Jag har alltså skrivit kontraktet med herr Nyberg. Английский юрист. Och en brittisk jurist, och han har sedan skrivit kontrakt med de 15 länder i frågan. Вот пусть он скажет, я торопился или сдерживал наоборот. Jag tycker att han kan få svara på frågan om vi har haft bråttom eller om jag har försökt att hålla tillbaka bokens publicering. May I speak in English? If this book is being published simultaneously this week between the borders of Korea and Norway and Sweden and Brazil, taking in all the other countries between, you may well wonder if there's one country where this book is not currently being published this week. And it's a mere tribute, perhaps, to Glasnost, just exactly how far Glasnost has gone, to show you where that book is not being published. I approached a few major Soviet publishers some while ago, and they all were simply too frightened. It was quite clear in their eyes. When Boris Nikolaevich quite recently mentioned this to one or two publishers on a trip to Leningrad, and then to the rather braver people in Estonia, they said, don't worry, we'll do it. So I think very shortly it will be published, but it required publication in 15 countries before they'll be published in the Soviet Union. Då var det Svenska Dagbladet. Förlåt?
отношении второй части вопроса, осложнения, да, безусловно. När det gäller andra delen av frågan om möjliga obehag eller komplikationer så kommer Спектр этих осложнений может быть очень широкий, если иметь в виду возможности наших органов и руководства, а также и настроенность. Ну и еще надо иметь в виду, что еще в 27 году Политбюро приняло решение, что любая фамилия члена Политбюро, которая появляется, должна быть согласована сначала с Центральным комитетом партии, что, конечно, не было сделано. Она цензуру эта книгу не прошла. Man kan väl säga att sektorn för de här obehagligheterna eller svårigheterna kan naturligtvis bli mycket bred och det har att göra med de möjligheter som de vederbörliga organen och den politiska ledningen i landet har och den inställning som man för närvarande har till min person. Och man kan också hänvisa till det beslut som togs i Politbyrån 1927 som säger att varje verk som publiceras under namn av någon medlem av Politbyrån måste först godkännas i centralkommittén. Och den här boken har definitivt inte genomgått någon sådan censur. Varsågod. Jag skulle vilja fråga Boris Jeltsin om hans relationer med Michail Gorbatjov. Därför att i boken beskriver han att när de båda var förste sekreterare i Stavropol respektive Sverdlovsk så var de vänner och de talade ofta med varandra på telefon. Och den här vänskapen varade när Michail Gorbatjov kom till Moskva och blev sekreterare i centralkommittén för jordbruksfrågor. Boris Jeltsin skriver i boken att när han då kom till Moskva, jordbruksfrågorna var ett problem i Sverdlovsk-regionen, så kramades de kärvänligt. Sen efter... Försök att ställa frågorna så korta som möjligt, för de ska översättas också. Och sen när Michail Gorbatjov blev generalsekreterare så blev Boris Jeltsin strax därefter invald i dels som kandidatmedlem i Politbyrån och också partichef i Moskva, och det hade han knappast kunnat bli utan Gorbatjovs godkännande. Men sen skar det sig och man får aldrig riktigt klart i boken varför. Och jag skulle gärna vilja veta varför. Я не знаю, какой смысл вы складываете в слово «были друзьями». У нас это все-таки смысл такой, что мы, конечно, друзьями не были. Jag vet inte vilken betydelse ni lägger i ordet vänner och kärvänligt. Jag skulle inte vilja säga att vi någonsin har varit vänner. Друг — это очень близкий человек. För att en vän är ju ändå en mycket närstående person. А период работы первыми секретарями мы просто обменивались иногда по телефону, но даже никогда не сидели за круглым столом. Ни за квадратным, ни за прямоугольным. Och visst är det så att när vi båda arbetade som första sekreterare så hade vi regelbundna kontakter på telefonen, vi bytte utbyte erfarenheter, men vi har aldrig haft tillfälle att sitta vare sig vid något runt eller kvadratiskt eller fyrkantigt bord. Но, тем не менее, отношения были нормальными. И когда меня избрали первым секретарем Московского горкома партии и кандидатом в члены Политбюро. Men jag skulle ändå vilja säga att våra relationer var normala, även när jag valdes till första sekreterare i partiets statskommitté i Moskva och när jag blev kandidatmedlem i Politbyrån. Попал я туда случайно. Jag skulle vilja säga att jag hamnade där på de posterna av en tillfällighet. Как бы правильнее объяснить? Jag ska försöka förklara det på ett riktigt sätt. Традиционно в Политбюро складывалась такая обстановка, что председательствующий
ведет, и практически никогда не было, чтобы кто-то ему возражал. Man kan säga om arbetet i politbyrån att det av tradition har blivit så att den person som är ordförande för politbyråmötena, han så att säga han talar och det är mycket sällan som någon invänder mot det han har att säga. И вдруг появился человек, который начал спорить, возражать, не соглашаться и говорить, что Горбачев не прав, что Горбачев ошибся. Så dök det då plötsligt upp en person som började tvista om frågorna, som började säga emot och som började säga att Gorbatjov begick misstag och hade fel. А он призывает всех к тому, что у нас нет ни зон, ни людей вне критики, сам тем не менее критику не любит. Och samtidigt som Gorbatjov hela tiden talar om att det finns inga zoner och det finns inga personer i det sovjetiska samhället som inte får underkastas kritik, så är det samtidigt så att han själv tycker mycket illa om kritik riktad mot sig själv. И после нескольких таких, ну, довольно, конечно, резких высказываний, значит, несогласия с ним по каким-то вопросам, особенно тактики перестройки. Кстати, я оказался сейчас прав, по результатам это видно. Значит, отношения у нас стали прохладнее. Och efter det att jag hade gjort ett antal mycket skarpa uttalanden där jag alltså hade uttryckt en annorlunda mening jämfört med honom i några frågor, framförallt kanske vad det gäller taktiken för perestrojkans genomförande och den efterföljande utvecklingen har visat att jag hade rätt. Efter de här uttalandena så kan man väl säga att våra relationer blev kyligare. Кроме того, я ему говорил, это было, конечно, 1 на 1, письменно вывести из состава политбюро посту и по убеждениям правое консервативное крыло. Och dessutom så har jag föreslagit honom vid ett tillfälle, det var naturligtvis på tu man hand, att man med hänvisning till ålder och till politiska åsikter, att man skulle se till att bli av med en del av de mest konservativt inställda politikermedlemmarna. Как мне показалось, кое-кому об этом стало известно, особенно Лигачеву. Och jag har en bestämd åsikt om att några av de här personerna i fråga fick veta och fick kännedom om detta, framförallt Ligachev. Ну и потом Лигачев просто ревновал, видимо, видя определенную, так сказать, растущую силу. Sen tror jag helt enkelt att Ligachev kände en viss svartsjuka när han såg att vissa krafter tillväxte inom politbyrån i partiet. И думаю, что он настраивал Горбачева против меня. Jag tror att Ligachev har så att säga försökt stämma Gorbatjov emot mig. Это потом отразилось и видно было и в его публичных выступлениях. Det har också setts i hans offentliga framträdanden. Особенно в сверхнеудачном на 19-й партийной конференции. Framförallt i den mycket misslyckade framträdande som han gjorde på den 19:e partikonferensen. Ну вот, пожалуй, это было начало похолодания. Дальше. Ну и в конце концов я понял, что мне надо или поступиться принципами и сидеть молча на политбюро, и тогда можно долго просидеть, лет 20 так нормально. Или, если не поступаться принципами, то выйти из состава политбюро, хотя такого случая не было после 27 года, когда вышел добровольно Троцкий. Det var alltså början till avkylningen utav våra relationer. Sen blev de sämre och sämre och jag förstod rätt så snart att jag stod inför ett val. Antingen så fick jag göra avkall på mina principer och då skulle jag naturligtvis lugnt ha kunnat sitta kvar i politbyrån kanske 20 år och haft det lugnt och skönt. Eller också så att säga hålla fast vid mina principer och så att säga frivilligt utträda ur politbyrån. Vilket skulle vara första gången som detta skedde efter 1927 då Trotsky frivilligt avgick ur politbyrån. Varsågod. Стефания Сакадеевич, Связь радио, воскресенье. Два вопроса. Во-первых, на кого вы писали? Всегда есть какой-то читатель на Западе. И во-вторых, у вас есть хорошая перспектива получить, стать президентом России. Вы критикуете Горбачева за то, что он как-то не организует демократический механизм ограничения президентской власти.
Как вы себе представляете себя на этом посту в рамках России? Två frågor. För det första, vem har ni skrivit boken för? När man skriver en bok så har man ofta en föreställning om vem läsaren av denna bok ska bli. Och för det andra så kan man säga att ni har nu realistiska möjligheter att bli president, alltså ordförande i Ryska Sovjetpresidium i den ryska federativa Sovjetrepubliken. Ni kritiserar Gorbatjov därför att han inte speciellt aktivt genomför sitt arbete när det gäller att begränsa en persons makt i den sovjetiska staten. Då skulle jag vilja veta, hur ser ni på er själv i en eventuellt kommande funktion som president i den ryska federativa republiken? Первый вопрос. Для кого я писал? Ну, во-первых, я не писатель, у меня нет этого писательского опыта, и поэтому я даже и не представлял себе такую задачу писать для американского читателя или для советского. Нет, такая задача не ставилась. И вы даже по стилю видите, она носит такой, скорее, репортажный характер. Я хотел просто высказаться, то, что у меня наболело, то, что я думал, ну и какие-то события и в своей жизни. När det gäller första frågan, vem jag har skrivit för, måste jag säga att jag är ingen författare, jag har ingen erfarenhet av att skriva böcker. Så därför hade jag ingen klar uppfattning om att jag till exempel skrev för en amerikansk läsare eller ens för en sovjetisk läsare. Om ni har läst boken så ser ni att den till stilen mer är frågan om en reportagebok. Det är helt enkelt frågan om att jag vill uttrycka, tala om saker som jag tänker på och uttrycka min åsikt om vissa aktuella frågor. В отношении президентства. Vad det gäller presidentskapet. Я не против президентства страны и президента страны. Så är jag inte emot presidentämbetet. Я за институт президентства, и об этом говорил 1,5 года тому назад. И это было решение даже и межрегиональной депутатской нашей группы. Jag är för presidentinstitutet. Jag talade om det redan för 1,5 år sedan och även vår interregionala grupp av folkdeputerade talar om behovet av ett presidentinstitut. Я против поспешности, которая сейчас решается этот вопрос. Jag är emot den brådska med vilken man idag försöker lösa den här frågan. Ведь неизвестно, над чем президентствовать. Man har ju nämligen ännu inte klart för vem man ska vara president över. Вопросы государственного устройства страны не решены. Vi har ju ännu inte löst frågan om hur vår stat organisatoriskt och politiskt ska se ut. Не принят закон о разделении функций между центром и республикой. Vi har ännu inte löst frågan om hur vi ska göra en funktionsindelning mellan centrum och de olika Sovjetrepublikerna. Не определен уровень самостоятельности республик. Vi har inte bestämt på vilken nivå republikernas självständighet ska ligga. Которым уже сегодня боятся, а не приведет ли усиление президентской власти к снижению и их суверенитета. Det finns vissa republiker som redan idag är rädda för att en förstärkning av presidentens makt kommer att minska deras suveränitet och deras självständighet. Что вместо ослабления межнациональных отношений приведет еще большему напряжению. Detta skulle naturligtvis istället för att bidra till en lösning av de internationella relationerna inom Sovjetunionen istället skulle bidra till att öka spänningen mellan de olika folkslagen i det sovjetiska samhället. Поэтому надо было законом сначала решить этот вопрос. Så därför vore det riktigt att först genom att lösa den frågan. Надо было подписать союзный договор. Sedan borde man skriva under ett unionsavtal. Надо подписать договоры между всеми республиками, чтобы эти отношения регулировались не через Госплан, а через отношения между республиками, через договоры. Sen borde det skrivas avtal mellan alla i Sovjetunionen ingående republikerna så att man får en reglering av deras relationer inte via ett centralt Госплан utan just på nivån mellan republikerna i frågan. Кроме того, нужен целый пакет законов, который бы уравновешивал усиление президентской власти с усилением законодательной власти. Dessutom behövs ett helt lagpaket som så att säga väger upp förstärkningen av presidentens makt genom en motsvarande förstärkning av den lagstiftande makten i det sovjetiska samhället. А то получается, что в один момент вдруг Горбачев, настроение неважное,
взял и распустил Верховный Совет. Annars kan man få en situation att där Gorbatjov, om man har en dålig dag, helt enkelt bestämmer sig för att man ska upplösa Högsta Sovjet. Вот только после подготовки всего вот этого комплекса вопросов, да еще лучше, если строить президентство не на дряхлеющей конституции, а на новой конституции. И, конечно, избирать президента всенародно. Så att man måste först alltså lösa all det här komplexet av frågor och sedan måste man, anser jag, se till att man får ett presidentämbete som inte grundar sig på den gamla, nu ålderstigna konstitution vi har i Sovjetunionen utan på en ny konstitution. Och framförallt ska man se till att folket väljer sin president. Vincenzo Lanza, Rai La Repubblica. Det ser ut att i Sovjet just nu det är varubrist på allt. Jag undrar om Boris Jeltsin har i sitt skafferi någon speciell perestrojka-burkar. För att det är perestrojka-burkar som kanske luft eller bara ord som utnyttjas väldigt mycket överallt i Sovjet. Både av Gorbatjov, av Boris Jeltsin och alla andra. Är hans perestrojka bättre, hastigare än den av Gorbatjov? Har han något speciellt varför han vill förhasta den här processen? Eller är det innehållet som han vill förbättra? Безусловно. Ja, jag har absolut något eget. Первая ошибка Горбачева, что он под влиянием, конечно, назревающих и назревших сил общества провозгласил перестройку, но не обозначил путь и дорогу, как идти. То есть не была составлена комплексная, научно обоснованная концепция перестройки, разбитая по этапам с указанием результатов каждого этапа. Jag skulle vilja säga att Gorbatjovs första misstag består i att han under trycket ifrån befolkningen och under trycket ifrån samhället så utlyste han perestrojkan utan att egentligen ha någon färdig skiss över den väg som man skulle behöva gå för att genomföra perestrojkan. Vad som skulle krävas är naturligtvis ett vetenskapligt genomarbetat koncept för perestrojkaprocessen uppdelad i olika etapper där man för varje etapp av förverkligandet av processen skulle kunna bestämma vilka realistiska och reella mål man ska ha uppnått på varje etapp. Отсюда выдергивались отдельные вопросы, часто непоследовательно, и полумеры, компромиссы, которые, как обычно в политике, ведут в тупик. Nu blev det istället så att man ryckte loss enstaka frågor av i det här programmet. Man föreslog halvmesyrer, man föreslog andra seriösa saker som så ofta det är i politiken. Halvmesyrer lever så att säga in i återvändsgränder. Но главное, не было спрогнозировано, а сколько же народ будет терпеть, если положение не будет улучшаться. Еще 72 года. Men det viktigaste är att det fanns ingen som helst prognos över hur mycket kommer det sovjetiska folket att tåla. Hur länge är man beredd att vänta om det inte kommer några reella förbättringar? Ska de vänta ytterligare 72 år? Я считаю, что 5 лет от начала перестройки, то есть 90-й год критический. Jag anser att 5 år är en realistisk tidsgräns ifrån perestrojkans början, det vill säga 1990 är kritiskt år. Если не будет улучшений, народ больше терпеть не будет. Критическая масса достигла уже предела. Och jag anser att om man inte får till stånd några reella förbättringar under 1990 så kommer folk inte att acceptera mer. Så då har den kritiska massan hos befolkningen nått en farlig nivå. 3 года тому назад, предлагая тактику перестройки другой, я высказывал мнение, что нельзя перестройку вести широким фронтом. För 3 år sedan så försökte jag föreslå en annan taktik för perestrojkaprocessen. Jag talade om att det är omöjligt att gå fram på bred front när det gäller att genomföra perestrojkaprocessen. Для такого наступления у нас просто не хватает ни солдат, ни ресурсов.
Jag pratade om att vi har varken soldater eller resurser för en sån bred offensiv när det gäller krigsfrågor. Надо было решить политическую реформу, заложить базис, основной пакет экономических законов, которые опоздали ровно на 5 лет, сейчас только решается. И после этого это большую реку перестройки пустить в узкое русло. Receptet skulle vara att man först genomför den politiska reformen av det sovjetiska systemet och sedan sätter igång med de ekonomiska reformerna, vilket man bara nu har börjat med. Och jag anser att det är 5 år för sent. Efter det att man har genomfört dessa åtgärder som skapar den perestrojkans bredare flod, så ska man så att säga se till att man styr in den i mera smala rännbilar. Это узкое русло, где, конечно, это вся масса, так сказать, если рассуждая физически, сразу возрастает скорость и удельное давление. Och om man resonerar fysiskt och teoretiskt, så om man styr in perestrojkan på ett smalare spår så får man naturligtvis både ett högre tryck och en högre hastighet om man fortfarande har samma massa att operera med. То есть сосредоточить максимально ресурсы, все, что имеется в стране, на повышение жизненного уровня народа. Det är alltså frågan om att koncentrera de befintliga resurser som man har i ett givet ögonblick på en specifik uppgift, nämligen i första hand att höja befolkningens levnadsstandard. И за эти 5 лет тогда хотя бы немного поднять его. Och på detta sätt under de här 5 åren åtminstone åstadkomma en viss höjning av befolkningens levnadsstandard. Тогда народ бы, конечно, связал это хотя бы небольшое улучшение с перестройкой, еще больше поверил в нее и продлил бы кредит доверия руководству еще на 3, 4, 5 лет. Då skulle befolkningen naturligtvis knyta den här visserligen lilla men ändå levnadsstandardhöjningen till perestrojkaprocessen. De skulle fortsätta att tro på perestrojkan och förtroendekrediten skulle så att säga förlängas på ytterligare 3 till 4 år för den politiska ledningen i landet om man hade haft denna höjning av levnadsstandarden. Что не было сделано, и делается попытка сделать это только сейчас, но время потеряно, и кто сейчас быстрее успеет, или все-таки удастся поднять быстро уровень жизни народа, или все-таки народ не выдержит и выйдет на улицы, сейчас трудно предугадать. Detta har man bara nu satt igång med och detta har alltså inte gjorts tidigare. Och nu är frågan, nu är det alltså bara en fråga om tid, vem som kommer först. Kommer vi att hinna så att säga, lyfta befolkningens levnadsstandard något, eller kommer folks tålamod att ta slut och folk kommer att gå ut på gatorna? Det är en fråga vi får vänta och se. Som ni hör så är egentligen Boris Jeltsin byggnadsingenjör. Och jag ber att ställa precisa och strukturerade frågor för att det är väldiga ämnen vi bidrar här och det drar långt ut på tiden och det är många som vill ställa en fråga. Det var en av er där borta som begärde ordet tidigare. Ja, det var du. Namn och parti, höll jag på att säga. Марат Зубко, газета «Известия», Москва. Борис Николаевич, 15 стран это хорошо, но наша страна, в нашей стране книга ваша будет издана? Если да, то когда? En fråga från Izvestia som lyder så här: 15 länder, det är ju mycket bra, men hur är det med Sovjetunionen? När och kommer en bok att utges i Sovjetunionen? I så fall när? Хотя, конечно, у нас гласность выросла, но она пока еще на уровне полугласности. Man kan väl säga att glasnost har utvecklats i Sovjetunionen, men det är fortfarande bara frågan om halvglasnost. А закон или проект закона о печати откладывается с рассмотрением от сессии до сессии. Och det lagförslag som finns till en sovjetisk presslag, diskussionen om den skjuts upp ifrån session till session i högsta Sovjet. И нет уверенности, что он будет принят на этой сессии. Det finns ingen som helst garanti eller säkerhet om att den kommer att godtas under den här sessionen heller. Центральные издательства, ряд из них, обратились ко мне с таким предложением, но после того, как я высказал совершенно четкое условие, без цензуры и без купюр, абсолютно, они уходили молча.
Och en rad centrala sovjetiska förlag har tagit kontakter med mig, men efter det att jag har ställt ett mycket tydligt krav om att ingen som helst censur eller inga som helst strykningar får göras i manuset som finns till boken, så har de alla i tystnad dragit sig tillbaka igen. Но у нас есть революционная периферия. Men vi har ju en revolutionär periferi i vårt land. Поэтому взялись издать книгу Рижское издательство в Риге. Därför finns det ett bokförlag i Riga som har sagt att man ska publicera boken. Правда, мы, говорит, только для 3 прибалтийских республик. Men de Но säger на att русском языке. vi gör det bara för de 3 baltiska republikerna, men på ryska. Я на днях был в Ленинграде, встречался там со многими коллективами, в том числе с писателями. Jag besökte Leningrad för inte så länge sedan och träffade många arbetskollektiv där, bland annat författare. И когда обрисовал эту обстановку, они сказали, мы на свой страх и риск, без всякого главлита и без цензуры издаем книгу. Мы подписали тот же договор. Och när jag berättade om situationen med min bok i frågan om de centrala förlagen, så sa de här författarna i Leningrad att vi är beredda att publicera boken på egen risk och vi kommer inte att höra någon censur om deras mening, så vi skrev kontrakt om publicering av boken. Был в Свердловске, и они согласились в 3 номерах журнала «Урал», 5, 6 и 7, издать эту книгу. После того, как прочитали рукопись, сказали, что издадут в одном, 5 номере всю книгу сразу. I Sverdlovsk har jag haft kontakt med den litterära tidskriften Ural, alltså Ural, där man först sa att man var beredd att publicera boken som en följetong i numren 5, 6 och 7 för inneår. Men efter det att man hade läst manus så sa man att man kunde publicera det i ett nummer 5. Я думаю, что появятся и еще революционные города. Jag tror att vi kommer att få se ytterligare revolutionärt stämda städer i Sovjetunionen. Кроме Москвы. Utom Moskva. Varsågod. Ja, det var nog jag tror jag. Jag är lite kort. Ja, det är riktigt. Ja, förlåt. Lennart Untersson, Hufvudstadsbladet. Det har betonats här många gånger att boken kom ut på 15 olika ställen i världen. Från Novia Zemljasberg till Ceylons brända dalar praktiskt taget. Vad är effekten och vad är avsikten med effekten med att den kommer ut simultant i alla dessa länder? Inrikes eller utrikes politiskt? Ни на какой эффект я не рассчитываю. Jag har inte räknat någon speciell effekt av boken. Господин Нюрнберг, как специалист по этим вопросам, разъяснил мне, что книга такого рода не может выйти без презентации ее Herr Nürnberg har som автором. specialist på området förklarat för mig att en sån här bok kan näppeligen publiceras utan att man arrangerar en presentation av boken via författaren själv. И взял это, написал в контракте, а я это заметил слишком поздно. Så tog han och skrev in detta i kontraktet och jag noterade detta alldeles för sent. Вот так и получилось, что не могу же я целый год разъезжать по этим 15 странам. Я решил за 7 дней 8 стран объехать. Och därför blev det så, och jag kan ju inte ägna ett helt år att åka runt och presentera min bok, utan bestämde mig för att på 7 dagar besöka 8 länder. Из них 3 дня выходных. Var 3 lediga dagar för övrigt som jag ägnade åt detta. Ja, varsågod. Det är du. Ja, Ingmar Lindberg, Svenska Dagbladet. Hur anser ni under rådande politiska förhållanden att de baltiska staterna ska agera för att få största möjliga självständighet? Att utmana eller förhålla sig avvaktande? Tror ni att det blir möjligt för dem att lämna Sovjetunionen? Och hur slutligen kan till exempel Sverige handla för att hjälpa de baltiska? суверенитета, самостоятельности, как они должны вести свою политику, пойти на выставки с Москвы, или наоборот более воздержанно, чтобы проводить свою политику. И какова ваша оценка реальной их возможности добиться самостоятельности? И как последняя часть вопроса, как Швеция должна себя вести в этом аспекте по отношению к Советскому Союзу, целом, Прибалтийской республике? Я за
максимально возможную самостоятельность республик. Jag är för maximalt möjliga självständighet för de baltiska republikerna i Sovjetunionen. Я за то, чтобы Россия заключила договор о техническом, научном, экономическом сотрудничестве, культурном со Швецией. Jag är till exempel för att Ryssland skriver avtal om vetenskapligt, tekniskt, ekonomiskt samarbete med Sverige. Этим я определяю как бы уровень самостоятельности. Och därmed så att säga, försöker jag också definiera nivån på självständigheten. В прибалтийских республиках, конечно, ситуация сложнее, причем, ну, как сказать, просто по их инициативе. Как оказалось, инициатива наказуема. Man kan väl säga att situationen i de baltiska republikerna är mer komplicerad och den har blivit det genom dessa baltiska republikers egna initiativ. Det har nämligen visat sig att deras initiativ är möjliga att straffa. Они с точки зрения демократизации пошли быстрее, чем общество и страна в целом. И мы законодательно не были и сегодня не готовы к тому, к чему готовы они. Так что же, или их искусственно сдерживать в этом, или им идти на нарушение Конституции и закона. Det har ju visat sig att de här baltiska republikerna har varit i stånd att gå fram snabbare när det gäller demokratiseringsprocessen än landet i övrigt. Och landet i övrigt har visat sig så att säga moget i frågan om lagstiftning att hjälpa till och stödja den här processen. Och då är alltså frågan hur centrum ska ställa sig. Ska man artificiellt försöka hålla tillbaka de här republikerna eller ska de så att säga själva medvetet välja en politik som innebär att man alltså bryter mot den nu gällande lagstiftningen och konstitutionen? Я не закончил. Значит, я считаю, что они выбрали довольно интересный и оптимальный вариант. Jag anser att de har valt en ganska intressant och optimal variant i sitt beteende. У нас нет в Конституции какого-то там пункта или специального закона, а они принимают закон, который соответствует их динамичному развитию, но не соответствует нашей Конституции. Man säger att vi har ett läge där man till exempel i den sovjetiska unionella lagstiftningen saknar en viss lag, vi har inte en viss bestämmelse och det visar sig att de här republikerna antar en ny lag som så att säga svarar mot deras egen dynamiska utveckling och som inte på något sätt motsäger den lagstiftning som finns i unionen. Тогда собирается Президиум Верховного Совета СССР, членом которого я являюсь, и принимает решение считать противоречащим Конституции принятые законы той или иной республики. Och då samlas presidiet i högsta Sovjet och jag är ledamot av det här presidiet och försöker ta ställning till frågan om huruvida de lagar som antas i det här fallet baltiska republikerna står i motsatsställning till den unionella lagstiftningen eller inte. Они действуют по своему принятому закону. Medan de republikerna i fråga de fortsätter att agera i enlighet med den lag som de själva stiftar. Так случилось и с партией в Литве. Det är vad som har hänt i frågan om partiets status i Litauen. И чтобы хоть 2 раза пленум ЦК заседал, тем не менее, так сказать, пришлось признать, что там существует 2 партии. Trots att det centrala partiets centralkommitté har genomfört 2 plenarmöten så har man ändå tvingats att konstatera att man i Litauen idag har 2 stycken partier. Невозможно запретить то, что поддерживается народом. А я, выступая на пленуме, предложил товарищу Горбачеву в Литву поехать и убедиться, поддерживает народ эту новую партию или нет. Поскольку в Литве за все время ее существования ни один лидер государства, в том числе Горбачев, ни разу не были. Och jag anser att det går inte att förbjuda det som ett folk stödjer och folkets egna idéer. Och jag föreslog på ett CK-plenum att Gorbatjov själv skulle åka till Litauen och utreda frågan om huruvida det nya partiet hade befolkningens stöd eller inte. Allra helst som det inte har förekommit en enda gång att en sovjetisk ledare har besökt Litauen. Швеции тонко и умело поддерживать Прибалтику. Och jag anser att Sverige bör på ett mycket fint och raffinerat sätt stödja Baltikum.
Jag tror att det är du. Boris Nikolaevич, я вас избирательный сварник в Финляндии, и у меня финский вопрос. И первый вопрос был о отношении между Финляндией и балтийских странах. Второй вопрос есть, как вы видите отношения между Финляндией и Советским Союзом? Det är herr Jeltsins finska förläggare som har två stycken frågor. Dels två finska frågor som man uttrycker det. Dels frågan om relationerna i framtiden mellan Finland och Baltikum och relationerna mellan Finland och Sovjetunionen i framtiden. Мне всегда казалось, что у нас нет каких-то таких неразрешимых противоречий в наших отношениях, и они более-менее развиваются нормально. Jag har alltid ansett och anser att det inte finns några olösbara frågor och problem i våra relationer med Finland, och jag anser också att våra relationer med Finland utvecklas på ett normalt sätt. Другое дело, что, так сказать, объем этих взаимных наших отношений надо бы наращивать и динамизировать этот процесс. Это обе стороны заинтересованы, и это надо, конечно, делать. Вообще внешняя экономическая деятельность у нас на стадии анахронизма, махрового бюрократизма, поэтому фирмы, особенно капиталистических стран, просто не хотят с нами иметь дело. Для того, чтобы заключить контракт, требуется 3 года. А ситуация меняется через месяц. Att volymen av våra relationer naturligtvis skulle behöva ökas och de skulle behöva dynamiseras och göras mer dynamiska. Men överhuvudtaget skulle jag vilja säga när det gäller de utrikesekonomiska förbindelser som Sovjetunionen har med andra länder, så är de ju mycket anakronistiska och belastade med en mycket svårartad form av byråkrati. Det finns inte många västerländska kapitalistiska företag som vill ha med Sovjetunionen att göra när det tar 3 år att skriva ett kontrakt. Och utvecklingen förändras bokstavligen månadligen. Еще один вопрос. Во Финляндии мы думаем, что в Карелии есть голод. En andra fråga är att i Finland förekommer uppgifter om att det råder hungersnöd i Karelen. Och vad tror herr Jeltsin om detta? Ну, конечно, у нас 48 миллионов человек живет ниже черты бедности. Да еще не черта бедности очень уж низкая стоит. 75 рублей на человека в месяц. Jag vet visserligen att det är 48 miljoner människor i Sovjetunionen som lever under existensminimum, under fattighetströskeln. Den är satt till 75 rubel per person och månad. При условии как бы негласного, но тем не менее роста цен, роста инфляции, которая сегодня достигла почти 10%, эмиссии денег, а сейчас бумажных денег выпускается в 2 раза больше, чем в застойный период. Жить трудно на эти 75. Det är naturligtvis mycket svårt att leva på dessa 75 rubel i en situation där man har en visserligen inte öppet erkänt men ändå mycket kraftig prisökning. Man har en inflation på 10% och en takt när det gäller nyemission av papperspengar som ligger alltså på en nivå som är dubbelt så stor som under de värsta stagnationsåren. Ну и я вас благодарю, конечно, за эту работу, за издание книги. Спасибо вам большое. Jag vill naturligtvis passa på att tacka för det arbete ni har gjort och för publiceringen av boken i Finland. Som ni förstår så är det många som vill fråga, men herr Jeltsin har rest långt och har många länder att besöka, så vi kan inte hålla på allt för länge här. Det är dessutom en charmant buffé som väntar inne. Så vi får bara ha 3 frågor kvar. Och jag har en lista här som vi behöver utveckla upp. Han ska besöka alla länderna ikväll, ja. Nej, men däremot kan vi inte släppa herr Jeltsin utan att gå in på Tysklandsfrågan någonting, eftersom det är en stor historisk ödesfråga. Jag skulle själv, innan vi ställer de sista frågeställarna, fråga Boris Jeltsin hur han ser på den här sensationellt hastiga närmandet mellan
Östtyskland och Västtyskland och han med lugn kan emotse ett nytt stort Tysklands återuppstående i Europa. Конечно, сейчас мир за 40 лет изменился, но тем не менее существующие последние, может быть, несколько лет определенная эйфория, что идет очень большое потепление, что у нас невозможно возврата к тоталитаризму в какой-то стране. Мне кажется, это несколько пока преждевременная, вот эта эйфория. Пока идет ведь борьба за выживание, а не за жизнь. Пока существуют локальные, значит, противоборствующие стороны, это и, допустим, общий дом Европы, одновременно Америка и одновременно мусульманский, так сказать, мир и так далее. То есть успокаиваться на том, что мы чего-то достигли основательного, переломного на нашей земле, рано. Тем более, что мы пытаемся сейчас наше противоборство запустить в космос и даже достичь каких-то других миров и туда, так сказать, внедрить нашу разную идеологию, что совершенно недопустимо. Я хочу до конца, вы потом постарайтесь запомнить. Поэтому в отношении двух Германий, конечно, все произошло настолько быстро, что никакому прогнозу это, ну, конечно, не было подвергнуто, так сказать, и идя многие десятилетия на коротком поводке за нами, эти страны решительно этот поводок перерезали и обошли нас. Кто на машине, а кто на коне. Тем не менее обошли. Jag vill säga först att på de senaste 40 åren så har det naturligtvis hänt mycket i världen, men jag tror ändå att den eufori som man kan förmärka på många håll för närvarande, som går ut på att vi inte behöver frukta något återfall i totalitära samhällssystem längre. Jag tycker att den euforin är något för tidigt tillbliven. Jag tror att vi har trots allt lokala konflikter, vi har konflikthärdar och möjligheter till konflikter som inte ger oss anledning att känna den här euforin längre. Allra helst som det finns ju planer att så att säga förflytta våra konflikter ut i rymden och så att säga erövra nya världar och exportera våra olika ideologier till de andra planeterna. Därför skulle jag vilja säga med anledning av frågan om de två Tyskland att det är en fråga som har utvecklats mycket snabbt under senare tid och ingen har väl ännu haft möjlighet att en ordentlig prognos och analys av frågorna. Vad vi kan säga om länderna i Östeuropa är att de har befunnit sig och haft ett mycket kort ledband i förhållande till Sovjetunionen under många år. Och nu har de alltså vågat att skära av det här ledbandet och de har rusat ifrån oss. Några har färdats med bil och några har ridit till häst, men de har passerat oss med långa vägar. Конечно, хотелось бы, чтобы процесс сближения и объединения двух Германий был бы как-то идентичен процессу ослабления военной напряженности, сокращению вооружений вооруженных сил в Европе, ликвидации стратегического оружия и запрещения химического оружия, то есть общего, значит, снижения уровня опасности. Jag skulle bara vilja uttrycka en förhoppning om att processen där de två Tyskland närmar sig varandra kommer att bli identisk med en process som innebär att den totala militära spänningen i Europa sänks
att vi får en nedrustning i Europa och överhuvudtaget globalt, att vi får en nukleär och kemisk nedrustning. Det är väl att processen där Tyskland närmast, att den kommer att innebära en sänkning av den militära och politiska spänningen globalt och i kontinentalt. Я понимаю, что этот вопрос нужно анализировать крупным специалистам, но внутреннее какое-то интуитивное чувство, скажем, у меня, что здесь не кроется опасности, поскольку быстро все-таки этого сближения не произойдет. Мне так кажется. Det är naturligtvis en fråga som ännu måste analyseras av kvalificerade specialister, men intuitivt skulle jag vilja säga att jag ser ingen fara i de två Tysklands närmande till varandra, eftersom det är ett närmande som ändå inte kommer att gå speciellt fort. Varsågod. Александр Милин, Русская Россия. Борис Николаевич, вы очень подробно высказывались о вашем мнении, скажем, о президентстве и о том, что вы поддерживаете попытки республик выйти из Советского Союза. Так вот, если вы теперь будете президентом РСФСР, как вы будете к этому относиться? Вы могли бы решить все проблемы очень легко. Под вашей эгидой, значит, РСФСР вышел бы из Советского Союза. И вы стали бы новым царем России. Jag skulle vilja fråga följande. Ni har talat mycket om presidentskapet och ni har talat om de sovjetiska delrepublikernas möjlighet att lämna Sovjetunionen. Jag skulle vilja fråga hur ni skulle se på denna fråga om ni blir president i den ryska federativa republiken. Då skulle det finnas en mycket enkel lösning på problemet. Man skulle se till att RSFSR så att säga utträder ur Sovjetunionen och ni skulle bli Rysslands nye tsar. Первое, вы или неправильно поняли, или невнимательно слушали. Я ни в коем случае не призывал и не говорил, что я за то, чтобы республики отделились от нашей страны. För det första så har ni antingen missuppfattat eller möjligen lyssnat ouppmärksamt. Jag har inte på något sätt uppmanat eller sagt att jag är för att de sovjetiska delrepublikerna ska avskilja sig från unionen. Я за то, чтобы все-таки наше государство осталось бы в этом составе. Jag är istället för att vår stat ska förbli i den sammansättning som den har idag. И если сейчас принять такие действительно энергичные, радикальные, кардинальные меры по передаче функций самостоятельности большей республикам, то, может быть, этот процесс желания выйти, он несколько ослабнет. Jag tror att om man idag lyckas fatta och genomföra energiska åtgärder när det gäller att uppnå självständighet och förmåga att agera självständigt, så kanske man kan minska deras skanna helt utträda ur Sovjetunionen. Кроме того, у нас в Конституции довольно декларативно записано, что республика имеет право на самоопределение вплоть до отделения. Dessutom så står det ju i rätt så deklarativ form i den sovjetiska grundlagen att de sovjetiska delrepublikerna har bestämmande, inklusive rätt att utträda ur Sovjetunionen. А механизма этого отделения нет. Men det finns ingen mekanism för hur det här utträdet ska ske. И только сейчас готовится проект закона, и, возможно, он будет принят на третьей сессии Верховного Совета, закон о механизме выхода республики из страны. Тогда уже превращается из декларативного лозунга в Конституции в совершенно реальную возможность выхода какой-то республики. Если это будет решено референдумом проживающих на территории республики. Det föreligger nu alltså ett lagförslag som rör mekanismen för en republiks utträde ur Sovjetunionen. Och det finns möjligheter att lagen eventuellt kommer att antas under den tredje sessionen med Högsta Sovjet. Och då skulle alltså de här möjligheterna förvandlas ifrån sin nuvarande deklarativa form i grundlagen till reella möjligheter för en republik att utträda under förutsättning att en folkomröstning bland de personer som lever på republikens territorium ger ett sådant utslag som visar att republiken i fråga vill lämna Sovjetunionen. Поэтому я считаю, что
самое главное, что даже если какая-то республика действительно примет такое решение, чтобы опять не взыграли горячие головы и не стали применять силу, чтобы удержать. Det viktiga är att om en republik fattar ett beslut om utträde i Sovjetunionen så är det viktigt att man inte låter känslorna ta över. Det är viktigt att man inte försöker att med våld, med styrka, hålla kvar en sådan republik i Sovjetunionen. Du har kvar, varsågod. Jag går efter en lista här faktiskt. Och sen är det... Юрий Гурман, русская редакция шведского радио. Мы сейчас все разговариваем о глобальной политике, а мне бы хотелось вернуть тому маленькому человеку, ради которого делается перестройка. Мы в адрес шведского радио, вопрос у меня очень конкретный, я немножко вводную часть расширю. Мы в адрес шведского радио получаем много писем с разных концов Советского Союза. Вот одно письмо пришло от бывшего заключенного из Алтайского края. Он пишет: «Здравствуйте, редакция шведского радио». Я начну немножко. Пишет вам простой советский заключенный, которого условно освободили. Правда, за это письмо могут обратно отправить в места не столь отдаленные до конца срока. Но терпеть больше не хватает сил. Может, вы окажете какую-нибудь моральную поддержку, я не знаю, как у вас в стране, но такого уродливого явления и так далее. Он пишет, как над ним издеваются на химии. Капитан милиции, коммунист, обещал меня отпустить домой на Рождество. Я купил билет на самолет до Москвы, а потом ему говорят: «Нет, ехидно, я тебя никуда не пущу». Вопрос такой: как мы, шведское радио, в частности, русская редакция, и средства массовой информации из Запада вообще можем помочь этому конкретному человеку, который отчаялся настолько, что уже обращается за границу? Vi har pratat mycket nu om globala frågor, men jag skulle vilja komma tillbaka till frågor som rör den lilla människan i Sovjetunionen som perestrojkan, i vars namn perestrojkan har påbörjats. Och det citeras ur ett brev, ett av de brev som de ryska sändningarna på Sveriges Radio har fått, där en före detta fånge skriver till Sveriges Radio och ber om hjälp. Och frågan lyder: hur kan vi massmedia i väst så att säga bidra till att hjälpa sovjetmedborgare när det gäller betingelser och utvecklingen av perestrojkaprocessen? Vem ställer frågan? Sveriges Radios ryska sändningar. Сейчас у нас готовятся законы о МВД. Дальше закон, вернее, судебная реформа. Все, что связано с этим вопросом, весь комплекс. Дальше, мы настаиваем, пока чувствуем сопротивление, закон КГБ и сокращение, кстати, численности внутри страны. То есть вопрос этот существует, о чем пишет заключенный. Как ему помочь шведскому радио, это ваш вопрос. Jag vill nämna att vi har under utarbetande en lag om MVD, det vill säga det sovjetiska inrikesministeriet, alltså polismyndigheten i Sovjetunionen. Det planeras en domstolsreform som ska belysa alla aspekter av det systemet. Vi insisterar, trots att vi känner ett visst motstånd, så insisterar vi på att det antas en lag om KGBs verksamhet och att antalet anställda inom KGB skärs ner kraftigt. Vad det gäller hur svenska massmedia ska hjälpa individer av den typ som har skrivit till det tycker jag är ert problem, er fråga. Но если вы хотите, так сказать, попросить меня, чтобы я помог, я согласен. Я очень прошу вас помочь, Борис. Om ni vill att jag ska hjälpa till med något konkret så är jag beredd att göra det. Det blev lite mackor här, så det är två korta frågor. Britt-Marie Mattsson från Göteborgs-Posten och så kan jag. Varsågod. Jag ska hålla mig kort. Vi har förstått här nu att Gorbachev klarar inte av de svåra problem som finns. Perestrojkan har på misslyckats, eller har redan misslyckats. 40 miljoner är under svältgränsen, tålamodet tar slut och 1990 är ett kritiskt år. Nu undrar jag, vad kan vi vänta oss konkret? Vad är det som kommer att hända? Kommer folk göra revolution? Kommer militärerna att göra någonting? Kommer de konservativa försöka en kurs? Vad ser man framför sig så att säga, när man tittar i kristallkulan? Och vad kan Gorbachev tänka svara? Tänkas? Svara.
på olika former utav protester. Han är ju stort för Я сказал о том, что очевидно, Горбачев не справляется с тем проблемами, которые стоят. Я слышу о том, что историки по неудачу, что 90-й год, критический год. Я хотел бы задать такой вопрос, что может рассчитывать конкретно в ближайшее время? Что будет? Будет революция в Советском Союзе? Как будет себя вести военные? И какие могут быть реакции, ответные реакции Горбачева, скажем, на беспорядки и волнения среди населения? Я когда выступал на втором съезде народных депутатов, прямо задал Горбачеву вопрос. Народное недовольство растет. Вы уверены, что если все-таки народ выйдет на улицу, то все у нас произойдет в тех цивилизованных рамках, как, допустим, в ГДР, Чехословакии, Болгарии, а не как в Румынии? När jag talade på den andra kongressen, andra sessionen av folkkongressen, så ställde jag en rak fråga till Gorbatjov. Där jag frågade att om det blir så att det sovjetiska folket går ut på gatan, är han då säker på att detta kommer att ske under lika civiliserade former som till exempel Östtyskland, Tjeckoslovakien och Bulgarien, och inte som till exempel vad som hände i Rumänien? Чего же ожидать? Vad kan vi vänta oss? 5 лет партия не могла в себе найти решимости серьезно обновиться и провести перестройку внутри себя. Under 5 år nu har vi sett att partiet har ingen som helst förmåga, har ingen beslutsamhet att genomföra en reform av sig själv och göra en seriös förnyelse av sin egen roll, sin politik. Я предлагал провести 28-й внеочередной съезд в 1989 году и принять там решение по радикальному изменению и реформе в партии. Jag har framfört ett förslag att man skulle genomföra den 28:e partikongressen redan under 1989 för att fatta beslut rörande en djupgående reformering av kommunistiska partier. Опоздали, и все время, значит, партия плетется в хвосте, и принимаются все время меры по следствию, а не по причине. То есть мы заскакиваем все время на последнюю подножку последнего вагона поезда и тушим национальные пожары. Det är ju så att partiet hela tiden befinner sig i kön av de händelser som inträffar. Partiet kommer alltid för sent. Det har alltid visat sig att det är partiet som så att säga hoppar på det sista fotsteget i tågets sista vagn. Och det enda man hinner syssla med nu till exempel är att försöka gjuta vatten på vågorna när det gäller de här nationella konflikterna till exempel. Он никак не мог понять, что отмена 6-й статьи имеет скорее психологическое для людей значение. Потому что это связывается с монополией партии на власть. Если устранить 6-ю статью, кончится монополия партии на власть, как-то людям вроде тогда вздохнется свободнее. Man har till exempel inte alls kunnat förstå att ett avskaffande av paragraf 6 i den sovjetiska konstitutionen skulle ha framförallt en psykologisk betydelse för befolkningen i Sovjetunionen eftersom den har direkt att göra med det kommunistiska partiets maktmonopol i det sovjetiska samhället. Och om man avskaffar detta monopol så skulle medborgarna direkt kunna andas friare i landet. Он категорически возражал против отмены 6-й статьи. Тогда мы от имени межрегиональной группы поставили вопрос на втором съезде народных депутатов. Och då ställde vår interregionala grupp en fråga under den andra sessionen med folkkongressen. Вот интересные результаты голосования. Ну, голосовал Горбачев против. Och då fick vi följande mycket То есть intressant оставить 6-ю статью. röstetal i frågan om att om man skulle behålla eller avskaffa paragraf 6. Gorbatjov röstar mot ett avskaffande. Хотя через месяц изменил решение. Trots att han sedan en månad senare så ändrar han sitt beslut. А голосование таково. Литва 95%. Litauen röstar till exempel. Эстония 89%. Deputerade Латвия 80%. Estland 89 för. Армения 67%. Armenien 67. Грузия 62%. Georgien 62%. Молдавия 46%. Moldavien 46%.
РСФСР 46, Ryssland lika mycket 46, Белоруссия 42, Vitryssland 42%, это депутаты, Ja, Украина Украина. 38, Ukraina 38%, Киргизия 28, Kirgisien 28%, Азербайджан 13, Azerbaijan 13%, Казахстан 13, Kazakstan 13%, Таджикистан 12, Tadzjikistan 12%, Туркмения 7, Turkmenistan 7%, Узбекистан 4, Uzbekistan 4%. 95 и 4. Så att det spänner mellan 95 och 4%. Вот сейчас, надеюсь, вам и понятно, что такое 2/3 послушное большинство съезда. Och då tror jag att ni förstår vad jag menar när jag säger att 2/3 av de deputerade är mycket lydiga instrument. И я не закончил на этом, я просто иллюстрировал его. Detta var bara en illustration, nu ska jag besvara frågan. Его наметили сейчас съезд на июнь месяц, то есть на полгода все-таки после долгих дискуссий, я бы сказал даже жесткой дискуссии, влево сместили, потому что съезд в октябре-ноябре уже нельзя уверенно сказать, что это будет съезд Горбачева. Nu har man efter mycket hårda diskussioner alltså gått med på att flytta partikongressen åt vänster så att säga enligt tidsakten och genomföra den i juni. Därför att det stod ju helt klart att en partikongress i oktober-november det kanske inte skulle vara Gorbatjovs kongress längre. И вот это действительно, если на съезде будет настоящее обновление партии, ее радикализация, демократизация внутренней всей жизни, в том числе будет разрешено создавать в партии различные фракции, платформы со своим представительством в выборных органах партии, а также в правительственных органах, то, думаю, это несколько успокоит обстановку. Jag tror att om man på den partikongressen kan fatta beslut som bidrar till ett förnyande, en radikalisering och framförallt en demokratisering av partiets inre liv som innebär att man kommer att tillåta partifraktioner, man kommer att tillåta plattformar som kan då, politiska plattformar som kan ha sina representanter både inom partiet och i regeringen. Då tror jag att ett sådant beslut skulle bidra till att lugna situationen i landet. Кроме того, президентство, оно продумано не просто, так сказать, вот ради какой-то моды, а потому что партия отказывается от монополии партии на власть, и нужно кресло, которое бы не шаталось, а было более твердым. Och vad det gäller presidentskapet så är det en diskussion som har kommit upp inte som någon slags modenyck utan det har ju också med att göra att partiet är på väg att avstå från sitt maktmonopol och då behövs det så att säga en fåtölj som inte skakar och vacklar så mycket som partifåtöljen idag gör. Сейчас нужны радикальные законы, реформы, а также энергичные меры по улучшению жизни людей. Долго на это Горбачев не шел, сейчас стал все-таки сдвигаться несколько влево. Det behövs dessutom mycket radikala lagar och reformer. Det behövs energiska åtgärder för att förbättra folks levnadsstandard. Och efter mycket vecka har Gorbatjov slagit in på den linjen. Проектом платформы ЦК к 28 съезду это полшага влево, полшага вперед. Нужен еще шаг влево и еще шаг вперед. Man kan säga att den politiska plattform som centralkommittén har tagit fram inför den 28 partikongressen den betecknar ett halvt steg fram och ett halvt steg åt vänster. Vad som behövs ytterligare ett steg åt vänster och ett steg fram. Если бы он оказался левее Ельцина, я готов бы его поддержать и сотрудничать. Och om det visar sig att det steget kommer att ligga till vänster om Jeltsin så kommer jag att vara redo att stödja detta steg. Kort sista fråga. То есть, все-таки последняя фраза, что, конечно, нельзя исключать, что будут волнения. Man kan alltså, för att svara på frågan ytterligare, man kan inte sätta utesluta oroligheter i landet. Но в армии сейчас зреют процессы среди среднего офицерского состава.
недовольные тем, что в армии нет перемен и требуют реформы армии. Недовольны руководством Министерства обороны. Det pågår också för närvarande inom den sovjetiska armén vissa processer så att säga på medelnivå när det gäller officerarna i den sovjetiska armén. Det finns väldigt mycket starkt missnöje med ledningen av den sovjetiska armén och med det sovjetiska försvarsdepartementet. И в принципе сейчас уже сказано о том, чтобы готовить такую реформу в армии. Därför talar man nu öppet om att det också behövs en reformering av den sovjetiska armén. И большая надежда как раз вот на это среднее офицерское звено или состав, который все-таки не даст широкомасштабно участвовать в армии против мирного населения, если будут вот такие народные волнения. Vi fäster naturligtvis mycket stora förhoppningar vid det här mellanskiktet av de sovjetiska officerarna som vi är säkra på inte kommer att tillåta att de sovjetiska väpnade styrkorna sätts in mot fredlig civilbefolkning i fall av oroligheter i landet. Ja, sista frågan kort. Då vill jag återvända till den viktigaste frågan, ekonomin. Om man ska få rätsida på den krävs ju uppenbarligen i fallet Jeltsin också en marknadsekonomi med privat äganderätt och en fri prissättning. Och mina två frågor skulle vara: när kan vi vänta oss att den privata äganderätten har gått så långt att vi får en ordentligt fungerande aktiebörs i Sovjetunionen? Och den andra frågan är: när kommer prissättningen i Sovjetunionen att släppas fri? Какого числа родится ребенок? Какого числа родится ребенок? Det är en svår fråga när man ska bestämma vilket datum som ett barn kommer att födas. Переход на рыночную экономику для нас невероятно сложный процесс. Övergången till marknadsekonomi är otroligt svår under sovjetiska betingelser. Я выступал и голосовал на втором съезде против программы правительства по оздоровлению экономики страны, потому что она не содержала действительно каких-то реальных, сильных мер по оздоровлению экономики, во-первых, но главное, что там не было в этой программе предусмотрено механизма перехода на рыночную экономику. А если не будет такого механизма перехода, может появиться хаос вообще. Under den andra kongressen med Högsta Sovjet så talade jag och röstade mot regeringens program för en sanering av landets ekonomi. Och jag gjorde det av de skälen att programmet innehöll inga som helst kraftåtgärder för att komma till rätta med landets ekonomi. Och framförallt därför att det fanns ingen mekanism som skulle reglera övergången till en marknadsekonomi i Sovjetunionen. Och utan den mekanismen så riskerar vi att hamna i ekonomiskt kaos. Nu håller man på att utarbeta en sån mekanism. Сейчас будет принят закон о предприятии, который даст право выхода предприятий из министерств, организаций, ассоциаций и, соответственно, тогда организации ценных бумаг. Nu håller man på att utarbeta en lag om det sovjetiska företaget, lagen om företaget som ska innebära att företagen får rätt att lämna de industriministerier som nu reglerar deras verksamhet, och man kommer att tillåta sammanslagningar av industriföretag, och vi räknar med att de åtgärderna också kommer att leda till att vi kommer att få en värdepappershandel i Sovjetunionen. Предприятиям или ассоциациям предоставляется право по этому проекту закона свободно заключать контракты с любой иностранной фирмой помимо Москвы. Och det är tänkt enligt den här lagen att företagen eller företagssammanslutningarna ska få fullständiga rättigheter att gå förbi Moskva och själva skriva kontrakt med utländska partners. Кроме того, я вижу выход, если вот мер механизма переходного периода, переход на так называемые обратимые деньги.
То есть у нас сейчас есть 3 вида денег. Деньги населения, дальше деревянные деньги, это безналичные счета предприятий, на которые nичего не купишь, ну и валютные. Och en annan åtgärd som skulle finnas i den här övergångsmekanismen och som det talas om i det här utkastet är att man så att säga, skulle åstadkomma ett riktigt penningsystem, att man skulle få riktiga pengar i det sovjetiska samhället. Man kan idag tala om att vi har 3 typer av pengar. Vi har privatbefolkningens pengar och vi har något som jag skulle kalla för träpengar, det vill säga pengar som företagen har på sina konton, pengar som man inte kan köpa någonting för idag i landet, och valuta för tredje. И сейчас нужно, чтобы каждое предприятие имело счет наличных денег специальный, куда перечисляется все то, что идет сверх госзаказа по прямым договорам или сверх плана, а также продажа товаров народного потребления. Det gäller nu att varje företag ska få tillfälle att lägga upp kontantkonton, det vill säga där man kan samla in pengar för alla leveranser och för all produktion som ligger utöver de statliga beställningarna, som man får in för beställningar via direktkontrakt med andra industriföretag och för försäljning av till exempel konsumtionsartiklar. Здесь сразу создается очень большая заинтересованность по увеличению выпуска товаров народного потребления. Meningen är att man ska kraftigt öka intresset på industriföretagen för produktion av konsumentartiklar. Нужно выровнять массу товарную и денежную. Man måste försöka Эти åstadkomma перекосившиеся весы. en utjämning av massan pengar och massan varor som finns på marknaden. Den här vågen som idag inte har någon som helst balans. Здесь денежная масса населения, здесь товарная масса. Så att säga massan pengar mycket kraftigt väger ner den skål där varorna finns. Это серьезнейшая ошибка Балкина, который предложил 3% ограничить рост заработной платы и выравнивать эти весы за счет того, чтобы сокращать или отбирать, так сказать, деньги населения, вместо того, чтобы выравнивать их, увеличивая товарную массу. Jag tror att detta är ett av de största misstag som Leonid Abalkin begår när han föreslår att man ska begränsa tillväxten av löner, man ska begränsa den mängd pengar som finns hos befolkningen, alltså börja med den vågskålen istället för att se till att volymen konsumentartiklar och andra nödvändiga varor för befolkningen ökas. Дальнейший переход на конвертируемый рубль, а потом и на международном рынке. Sedan gäller det att gå vidare och åstadkomma en konvertiv rubel först inom Sovjetunionen och sedan i relation till alla andra länder. Я думаю, что с принятием сейчас закона о собственности земли, предприятий, налогообложении, местном самоуправлении, вот этого экономического пакета, для того, чтобы расчистить дорогу экономической реформе и самостоятельности предприятий, процесс перехода на рыночную экономику, смешанную экономику пойдет довольно энергично. Jag tror att om man kan anta det här lagpaketet på det ekonomiska området som nu finns, en minnesam egendom, en lag om jord, om företaget och om beskattning, om de går igenom så tror jag att man kan åstadkomma en rätt så energisk utveckling när det gäller övergången till en marknadsekonomi i Sovjetunionen. Я вас благодарю за внимание, нахождение, пожелаю вам всего самого доброго. Ni är alla välkomna till en buffé som sagt. Och Paris Jeltsin kommer att vara kvar, så det finns kanske möjlighet att göra det senare.